creatures were here before us. And if we're not careful, they're gonna be here after. Sluta sitta och göm dig. Ska vi chansa? Vi chansa. Ta high ground och eat shit in där. Det är tanken som räknas. Hey Korean, what's up med du? Åh nej, nu kommer den till. Jag är så jävla screwed boys, jag har inget bygg heller. Är du då? Och du är så ensam där borta. Alltså jag. 260 meter. Jag snodde han deluxe alltså. 200 meter snipe. Let's go. Folk där borta. Kolla knock. Nästan 300 fucking meter. Och kolla innan också. Känns inte som han vet riktigt vad han håller på med här. Hej då, sitt ner. Känns inte som han vet riktigt vad han håller på med här. Hej då, sitt ner. David. Nej, fan också. Sen. Nej, så byggde han över mig. Ja, jag tycker med det. Ja! Jag gav det! Det var ingenting där. Det är ju för fan igen här. Så går det inte att stänga dörren, helvetet! Jag klickade 7 gånger på dörren! Fan! Jag lägger mig och sover här en stund på dig. Hela tiden. Nej, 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 nej. Sätt mig rätt i mulle. Nej, men! Jag rådde ju för fan ingenting. Kan jag få träffa, alltså? Åh, vad jävlar! Sitt ner! Woo! Jag är där. Oh, oj! My lord, baby! Oh! Jag grappar då. Oh! Hej då. Oh! Ah! Hallå, så eller? Never mind. Oh. Jag måste hit. Har du hjälp? Nej, jag fick bort. If you motherfucking happy and you know clap your motherfucking hands. If you motherfucking happy and you know clap your motherfucking hands. If you motherfucking happy and you know and wanna show it. If you motherfucking happy and you know clap your motherfucking hands. Sitt ner! Oj, jag tackar ner! Han är kill! Jag såg det. Oh! Play of the day. Say what? Jag har 7 HP, men det är lugnt för jag har en kopi.
Men jag vet inte vad jag ska lägga kvar. Baby! Woo! Sitt ner! Åh, baby. Kan den här röken sluta, eller? Åh, det går dig! Fucking let's go! Woo! Den satt. Växjö har spelat så jävla dåligt så det är löjligt alltså. Åh, dude!